Hej! Okej, då ska vi se på det här sambandet nu mellan radianer och grader. Det är alltså två olika sätt att uttrycka en vinkel på. Vi är ju vana vid grader, men inte, ni har kanske inte hört talas om radianer förut. Varför vi inför radianer, det är för att det blir enklare i många sammanhang, visar sig. Och GeoGebra använder radianer också, så att därför behöver vi det av den anledningen. Om vi tänker oss en cirkel så här, och sen så har vi en radie i den här cirkeln som är 1. Hur stor är då omkretsen? Ja, omkrets, vi kommer ihåg att det var ju diametern gånger pi, va? Och diametern här, ja, det blir ju två stycken radier då, va? 1 plus 1 är 2, och sen gånger pi. Så att omkretsen, den är ju 2 gånger pi lång. Och eftersom pi är lite drygt 3, så blir ju 2 gånger pi, det blir lite drygt 6. Och det här har man då utgått ifrån när man då har introducerat det här begreppet radianer. Att vinkeln, den blir alltså samma som omkretsen i en cirkel med radien 1. Om man går ett helt varv då. Så den här vinkeln hela vägen runt här, när vi går ett helt varv, det blir ju hela omkretsen på den här cirkeln. Alltså 2pi, som då är lite drygt 6, 6,28 ungefär. Så att om vi nu då tar hela varvet runt, 360 grader. Och sen delar vi upp det i så många radianer som vi har på hela varvet. Vi har ju 2 gånger pi, alltså ungefär 6 radianer på hela varvet. Så delar vi upp de här 360 graderna i 6 lika stora delar. Då blir det ju 60 grader, men i och med att det är lite mer än 6, 2 pi då, så blir det lite mindre än 60 grader. Om ni räknar ut det här på miniräknaren så blir det ungefär 57,3 grader. Så att en radian, som man kan förkorta rad, är alltså ungefär lika med 57,3 grader då. Och det där ska vi ha med oss nu då, för att om vi nu då vill omvandla från radianer till grader, då är det alltså den här omvandlingsfaktorn som vi ska multiplicera med. Så säg nu att vi har en vinkel om vi kallar vinkeln för, vi kan kalla vinkeln för fi, om den vinkeln är 2 radianer. Hur många grader motsvarar du det? Ja, då ska vi ta 2 gånger 57,3 och så räknar vi ut vad det blir då på miniräknaren. 2 gånger 57,3, det motsvarar då ungefär 114 grader då. Så när vi går från radianer till grader så multiplicerar vi alltså med den här omvandlingsfaktorn då. Och då vet ni också då vad vi måste göra om vi går från andra hållet, från grader till radianer. Ja, då måste vi alltså dividera med den här omvandlingsfaktorn istället. Så om vi nu då tar till exempel 90 grader, det är ett kvartsvarv. Ska vi se hur många radianer det motsvarar? Då får vi alltså ta 90 och så får vi dela då på 57,3. Och så får vi se vad det blir då. 90 delat på 57,3. Ungefär 1,57. 1,57 radianer alltså. Ett annat sätt att exakt räkna ut vad 90 grader är, det är ju att man tänker sig
hela varvet runt, det var 2 pi, 90 grader, det är ju ett fjärdedels varv. Så vi kan också skriva, om vi ska uttrycka den här vinkeln då i radianer, kan vi ta 2 pi och så delar vi det i 4 lika stora delar. Här ser ni, tvåan där, den kan vi förkorta mot 4. Vi delar med 2 både upp och nere, då blir det en 2 kvar där nere. Så att 90 grader är alltså samma som pi delat på 2. Är ni med på det? Slår ni det där på räknaren så kommer det bli det där. Ungefär. På motsvarande sätt så kan vi ju då se att ett halvt varv här, det blir då 2 pi delat på 2. För 2 pi var hela varvet. Halvt varv är alltså pi radianer.